Okej, nu ska vi se här. Det här är verkstaden som den ser ut nu. Den är rörig och trång. Det är ett sågbord ståendes här vid sidan av. Som man hellre skulle ha i mitten av rummet på något sätt. Vi har handsågen där. Här har vi rikthyveln. Skitdålig rikthyvel. Och ett fräsbord. På en liten upphöjd bänk med massa skräp under. Gersåg. Också någon special uppläggning där. Massor med förvaring av grejer. Vi har svetsen där. Planhyvel. Slip. Det är rätt okej. Och sen en hylla här med bara massa skräp. Så verktygstavlor. Två ställen. Man samlar verktyg under en buller. Och sen arbetsbänken här. Med massa förvaringar under. Det här måste vi bygga om, eller hur? Just en pelarborr och en slipmaskin. Det blir mycket tommare, mer tomt. Jag röjer ut alla hyllor, allting på väggarna, allting ska bort. Och flyttar ut allting i garaget temporärt. Så här står alla maskiner, mer eller mindre, i en enda röra. Här är högen med skräp. Och vi har en ny virkesförvaring här uppe på väggen, vilket är bra. Så ska jag göra en likadan på den här sidan för allt skivmaterial är tanken. Jag bara får till det. Cyklarna är i vägen. Här är den nya gersågen som är en Capex från Festool. Som är, den bygger mycket, mycket mindre. Den bygger mycket, mycket mindre på djupet, vilket betyder att den inte tar lika stor plats. Nya spånsugen som jag tror kommer stå här ute i garaget, förmodligen i det hörnet och sen ett rör in i verkstaden. Den är stor och den låter rätt så mycket, så det vore det bästa. Och imorgon så kommer den nya sågen. Nu börjar det bli tomt. Fula hyllan är borta där på. I stort sett alla prylar. Ursäkta. Den här hutschen är kvar. Den är ganska tung. Och alla hyllor. Allting på väggarna. Jag har sågen står kvar här. Problemet jag har nu är att jag tänkte att jag skulle röja ut verkstaden.
och tömma den helt och hållet och sen ställa upp den provisoriskt i garaget. Problemet med det är att i garaget, som ju faktiskt är större, så har jag sämre förvaringsmöjligheter av små grejer och sådär. Så allting har liksom hamnat huller om buller här inne istället. Och de där cyklarna. Så det är ett problem. Jag vet inte hur jag ska lösa det. Vi har en stor hög med skräp här också som ska bort, så vi får se. Så här är nya sågen. Den Hammer C331. Den är inslagen här. Jag har precis tagit bort all plast. Men det är inbyggt formatbord. Vilket betyder att hela den här delen går fram och tillbaka. Klingan sitter här. När den väl är monterad. Det kommer en kille imorgon som ska hjälpa mig med det. Det är en kombinationsmaskin, så vi har en fräs som sitter här under. Så det är ett fräsbord inbyggt. Och sen på andra sidan här. Kanske blir lite bättre sen när allting är ihopsatt. På den här sidan så har vi en rikthyvel och en planhyvel i ett. Så den här ersätter en uppsjö med gamla maskiner jag har. Den är ett stort monster och den ska få rum i mitten här inne. Vi får se hur det går med det. Och nu börjar den tristaste delen av hela grejen. Vi ska riva alla väggar, hela taket och läkta upp. Sätta in ny isolering. Den här isoleringen är ju typ svartmuggla. Det är ju vidrigt. Och sen ska alla väggar bytas ut och bli snygga, fina. OSB-under och sen gips. För att lätt kunna montera saker. Gips är viktigt för brandsynpunkt, berättade min kompis som är elektriker. Asmycket jobb. Men vi har upptäckt att dels sitter det en stor balk här som vi är lite osäkra på dess funktion. Vi trodde ju att den var bärande på något sätt. En stor P-balk. Eller H-balk heter det. Men sen hittade vi här. Jag vet inte om man kan se ordentligt. Där är 20 cm takstolar. Så man ser inte bra. Men i alla fall, det är enorma takstolar där uppe. De vilar visserligen på den här, men vi funderar på, behövs de ens? Behövs balken ens? Så frågan är om man skulle kunna ta bort den. Men vi har i alla fall sett att man kan dra all el och eller sågspus spånsugen i taket och slippa massa rördragning och eldragning på väggarna som vi har haft hittills. Skitbra! Så, hej och hå! Nya sågen är på plats i alla fall. Full med prylar. Så då. Lite barnarbete. Så har jag fått min son att riva all gips och all isolering. Så det här kom jag hem till. Så nu är det ny isolering, plast, ventilation, alltihopa. Börjar det hända grejer?